Kristoffer Olsson, precis skrivit på ett 4-årskontrakt med AIK. Varför blev det AIK? Hela paketet. Om man säger från hur AIK spelar fotboll och till hur Rickard vill använda mig som spelare, till att det är en stor klubb som vill vinna titlar. Så det är väl hela grejen. När togs första kontakten? Mitt namn är dåligt, men det var säkert för några veckor sedan. Eller någon vecka sedan, kommer inte ihåg riktigt. Men det är ganska snabbt när väl AIK kom in i bilden och kände att det var rätt. Du har pratat om flera svenska klubbar som IFK Norrköping, Hammarby bland annat. Vad var det som avgjorde till AIKs fördel? Att jag känner att magkänslan, att man känner att här kan man utvecklas och här kan man ta ytterligare steg i sin utveckling. Och sen även att AIK som klubb, det är en stor klubb och vill vinna allsvenskan och även Europaspel i sommar och så vidare. Så många faktorer. Du har ju tidigare snackat om att du alltid stöttat Hammarby. Hur är dina sympatier för klubben idag? Alltså om du vill snacka om Hammarby så får du gärna ringa min farsa, absolut. Men nu är jag AIK-spelare och fokuserar bara på AIK. Så det är mitt fokus. Ja. Det vart ju en lite speciell sista tid i Midtjylland där du själv var ganska kritisk i klubben. Så där. Hur skulle du beskriva sista perioden i den klubben? Men det var tufft, alltså tufft mentalt och sådär, men nu har jag lämnat det bakom mig helt, alltså det är ett minne blott och nu lär jag mig av det och fokuserar bara på framtiden. Vad tror du att du kan bidra med rent spelmässigt? Men jag ser mig själv som mittfältare som kan utveckla i passningsspelet och förhoppningsvis sköta tempo till spelet och så vidare och sen utveckla med assist och mål och så vidare och där jag är bra på. Helt enkelt. Hur har kontakten varit med AIK? Vad sa liksom Björn när han hörde av sig? Vad var det primärt de såg hos dig? Nej, men det var väl det som man... Alltså, de verkligen visade att de ville ha mig. Och det kändes klockrent från början. Och, jag kände väl att det var rätt. Och de såg en roll på hur jag ska spela. Och även hur sättet AIK spelar. Så det kändes rätt. Och de visade verkligen att de ville ha mig. Och magkänslan var verkligen klockren, så därför AIK. Fanskulturen i Stockholm och inte minst AIK är ju ganska speciell, som du säkert vet. Var det någonting du reflekterade över innan du skrev på? Ja, men alltså när man ska välja en klubb så är det många grejer man tänker på, såklart. Sen vet jag att AIK har mycket supportrar på matcherna och det är mycket, mycket intresse kring AIK och det ser jag bara som positivt och tycker är kul. Så det är bara ett plus. Och sen om man tänker på det, det är klart då man vill att det ska vara en klubb som det är intresse runt kring och har chans på titlar. Så. Avslutningsvis, hur går det för AIK 2017? Man hoppas alltid på guld, absolut. Nu kom AIK 2 förra säsongen, så det är väl dags att bli bättre än det. Tack.